Hej, välkomna. Gunilla Larsson heter jag och jag är, representerar BLLF Sweden, Front mot slaveri. BLLF står för Bounded Labour Liberation Front och vi har vårt ursprung i kampen mot skuldslaveri i Pakistan. En kamp som vi har stött under många år. Men vi vill motverka slaveri var det än finns och idag så vänder vi blickarna mot vårt eget land. Och det vi då i det här sammanhanget ändå vill betrakta som slaveri i Sverige. Med mig här så har vi Elinor Torp som är journalist på Dagens Arbete och som också har skrivit boken Vi skuggorna, ett Sverige du inte känner till, som beskriver slavliknande förhållanden i Sverige får vi säga då. Och Johan Fyrk som är reporter på tidningen Byggnadsarbetaren och som har skrivit Svartjobbsfabriken som beskriver kriminella upplägg inom byggbranschen med exploatering av människor. Och Cecilia Karlsson, mångårig medlem av BLLF och under många år också vår ordförande. Om vi börjar med Elinor. I din bok så beskriver du, får vi möta en rad människor som är utsatta för exploatering i Sverige. Vill du berätta lite mer? Ja, jag har försökt att skriva inifrån det här skuggsamhället som det har kommit att kallas och vänt lite på perspektiven där av titeln Vi skuggorna, att de blickar lite på oss liksom, fast tvärtom då. Och det tyckte jag var viktigt. Min huvudperson i boken heter Aura, en väldigt stark kvinna som kommer från Nicaragua som har tappat sina rättigheter i sitt land, kom hit, lurades hit som väldigt många andra. Och att det här händer i mitt land vet jag, men ni är ju första världen, ni är ju exemplet för världen, säger hon. Hon har någon slags bild av att här ska det inte finnas liksom. Hon hade en bild av Sverige att det skulle vara annorlunda här och sen är hon med om väldigt otäcka grejer inom städ och restaurang framför allt när man hittar många kvinnor som exploateras i Sverige. Annars så är det ju de allra största pengarna finns inom bygg och den allra första personen som jag kom i kontakt med i skuggsamhället heter Wilder. Han vågade faktiskt berätta också, precis som Aura, med sitt eget namn. Och det är väldigt ovanligt för de här människorna är regisserade till tystnad. Man får inte prata med svenskar. Men han ville göra det för han ville berätta hur jävligt det är inne i den här världen. Han bodde 4,5 år i sin arbetsgivares garage tillsammans med 3 andra migrantarbetare från Latinamerika. Han beskriver det som att inte få ut sin lön, sin månadslön är inte det värsta utan att förlora människovärdet, det är det absolut det värsta. Han behandlades inte ens som en hund, säger han, av den här arbetsgivaren utan som skräp. Han såg också hur de som lever i skuggsamhället som har det ännu värre än honom, som då inte, han var tredje landsmedborgare med papper från ett annat EU-land. Det fanns då helt papperslösa vid den här firman där han jobbade. De fick då knacka på arbetsgivarens dörr. Han såg det här inifrån sitt garage. De knackar på och ibland behagade arbetsgivaren öppna, ge dem i kontanter lönerna. Då. Ibland öppnade han inte alls. Fick de komma tillbaka en annan dag, oftast ute. Blev ju betalningen av lönen då. Så att det finns verkligen hierarkier i skuggsamhället också som är viktiga att bena ut och förstå. Men det är stort, det är utbrett och det finns vissa värstingbranscher, bygg då, städbranschen, hotell och restaurang, skönhetsvård, all typ av skönhetsvård, bilverkstäder, bilvård, rekond, däckbyten och sånt där. Transport såklart, där det är som allra värst, men det finns även i andra branscher och det är bra många fler än vad som myndigheterna och gemene man känner till, för det här, de här jobbar ju under radarn liksom. Och du nämner ju byggbranschen då. Johan, du har ju skrivit om just byggbranschen just i din bok och de kriminella upplägg som du, ja, alltså finns där. Vill du berätta lite om det?
Ja, gärna. Det som jag tycker är tydligt och det som Elinor är inne på, det är att på botten där är det hemska förhållanden och det är ett modernt slaveri, det tycker jag man kan slå fast och det är lätt att se. Och det som gör att det kan finnas kvar, kan jag känna, är den här fina ytan, det man ser när man går förbi ett bygge idag. Då är det fina loggor och fina policies om att här jobbar vi mot kriminalitet, här har vi en fin arbetsmiljö och här ser det väldigt bra ut och vi sköter allt som vi ska. Men på till exempel kvällarna, på helgerna, så smygs de här arbetarna, de utnyttjade personerna, in på byggena i processer som där de gör skitgörat. De får bila betong, de får riva asbest och så vidare på de här fina byggena. Vilka gör det här jobbet? Jo, det är personer från de här tidigare sovjetrepubliker och Latinamerika. Personer som kommer hit och blir lurade på lönen oftast. Så att det här sker väldigt dolt och det är samma sak med när man själv som privatperson anlitar någon som ska renovera en badrum. Då kommer en svensk firma och en svensk arbetsledare och pratar om hur bra och fint det kommer bli i badrummet och hur bra ordning samt det här företaget är. Men några dagar senare kanske det kommer några killar från Uzbekistan som jobbar i 10 timmar och sliter ut sig och blir lurade på lönen och får åka tillbaka till sina länder. Så att det som jag tycker är viktigt att få fram här, att det är en yta som ser bra ut, men under det här så finns det de här personerna och de i sin tur, de styrs eller de hanteras av nätverk som är specialister på människoexploatering, som gömmer undan de här personerna i någon rivningskåka någonstans och har full kontroll över dem. Så att tyvärr är det så det ser ut på väldigt många ställen idag inom byggbranschen. Mm. Det är många nivåer och svårt att hålla koll på vad som händer längst ner i kedjan. Ja, och det handlar mycket om att det är företag som anlitar varandra i en slags kedja som är väldigt svår kontrollerad. En underentreprenör som anlitar en underentreprenör så fortsätter det och längst ner så vet man inte riktigt vad som händer. Mm. Och, så att det slutar ofta med att folk utnyttjas. Mm. Ni beskriver båda två i era böcker att Sverige i Norden är sämst i klassen och att våra grannländer är bättre på att bekämpa det här och att kunna stävja den här utvecklingen med exploatering. Vad kommer det sig att vi har hamnat? Det är ju inte vår självbild, kanske, som svenskar. Hur har vi hamnat här? Varför är det så? Så det här finns ju såklart över hela världen, att man i västvärlden, att man utnyttjar människor på det här sättet, och människosmuggling och exploatering och människohandel dessutom, när man låser in och fråntar sina pass. Allt det finns överallt, men Sverige har vi har under liksom senaste 15 år, skulle jag säga, det har skett en nedmontering av arbetarskyddet i Sverige. Man har lagt ner en hel myndighet som Arbetslivsinstitutet. Man har halverat Arbetsmiljöverket, den tillsynsmyndigheten som finns, som faktiskt får komma ut på arbetsplatserna och inspektera. Det har skett uppluckningar i lagen vad det gäller att det ska bli lättare att starta företag och sådär. Och så det finns mycket som har skett där kontrollen har liksom minskat, vilket innebär att man har sett, som de skurkföretagen har sett, att man kan faktiskt tjäna pengar här. Framförallt så kan man mjölka pengar ifrån offentlig upphandling. Det finns stora pengar att göra. Liksom. Så att jag tror att det hänger ihop, plus att myndigheterna då har varit faktiskt inte samverkat på lika bra sätt som man gör i exempelvis Norge. Som jag besökte Norge, och där så sitter man då på Skatteverket tillsammans, liksom myndigheterna, Skatteverket, polisen, Arbetsmiljöverket, ibland är Försäkringskassan med och andra myndigheter, och man samverkar och man försöker störa ut de här kriminella elementen i tid innan de växer sig för stora. Så det blir inte det här gömstället för kriminalitet som det har blivit i Sverige. Man har lite mer kontroll
över. Och att man i Sverige ser ofta så när man gör de här razzierna, det finns ändå en liten, några få eldsjälar på myndigheterna som vill komma åt det här och ser att man behöver samverka. Men det är ofta att man fångar in arbetstagarna, de hamnar i Migrationsverkets förvar. Mm. Och sen, men företagen, arbetsgivarna som utnyttjar dem blir kvar och fortsätter utnyttja andra människor, och så bara fortsätter det på det här viset. Finns det någon ljusning? Ja, det gör det. Det är såklart att det ser mörkt ut. Det hör man ju tydligt. Elinor berättar, och jag kan också hålla med om det. Men det har ju bildats en ny myndighet, eller det kommer att bildas en ny myndighet mot arbetskriminalitet, vilket såklart är på tiden och som finns i Norge redan. Så att vi ligger efter, men det finns möjligheter att knappa in det här avståndet och till och med på något sätt störa de här brottslingarna som ägnar sig åt människohandel. Och på tal om det så har det kommit en ny lag om människohandel för att man ska kunna stoppa det. Vi får hoppas att den inte är tandlös, utan att man ska kunna få användning av den helt enkelt. Sen så är det ju också rätt positivt att vissa beställare, det finns Stockholms hem är en stor beställare av bostäder i Stockholm, och där har man själva beslutat att vi tycker inte myndigheternas kontroller räcker, då vill vi gå steget längre och kontrollera själva. Och det är sådana här initiativ som förhoppningsvis kommer att göra att det här problemet kan minskas eller i alla fall uppmärksammas på ett bättre sätt, tror jag. Mm. Ja, men det är olika typer av uppvaknande. Bland annat så det som jag faktiskt gjorde att jag började titta på det här, det var Akilov faktiskt, för att det blev faktiskt en tankeställare för myndigheten. Jag vet att han jobbar ju helt under myndigheternas radar, och de började titta på de här samordningsnumren som bara valsas runt och ges hit och dit av arbetsgivarna. Man har faktiskt ingen koll överhuvudtaget på hur de används, och man har kunnat få dem väldigt lätt. Så där var Skatteverket faktiskt rannsakades själva i en rapport där de såg att det är alldeles för lättvindigt att få de här samordningsnumren. Och det ger också en hint faktiskt om hur många det rör sig om, att det kan röra sig om flera hundratusen som faktiskt utnyttjas på det här sättet i Sverige. Mm. Det är så många vi pratar om. Mm. Cecilia, du har ju varit engagerad länge och besökt Pakistan och följt skuldslaveriet där. Mm. Vad känner och tänker du när du hör att det ser ut så här i vårt eget land? Ja, vi mötte ju skuldslaveriet i form av skuldslaveri i Pakistan. Det vill säga att människor tog ett lån, fattiga människor fick ett lån som skulle betalas tillbaka med arbete. Och så hela familjerna arbetade år ut, år in, och lånen blev aldrig mindre. De växte kanske till och med på grund av orättfärdiga låneavtal som de ju inte kunde kontrollera då, eftersom de var analfabeter. De fick inte lämna arbetsplatsen, de blev helt beroende av sina arbetsgivare. De förlorade sin frihet, kunde inte bestämma över sina liv, blev slavar. Och när vi då läste Johans och Elinors böcker och hör dem berätta nu, så blev man ju både ledsen och arg, för det är ju slaveri vi har i Sverige också. Nutida slaveri, det är ju utnyttjande av fattiga människor för egen vinning. Och nutida slaveri, det finns runt omkring oss, fast vi kanske inte ser det. De som serverar på restaurangen, de som tvättar våra bilar eller de som jobbar på byggen. Det ser ut som vanliga jobb, men de är helt under någon annans kontroll och utsatta för hot och våld som tvingar in dem i slavliknande arbetsförhållanden. Och de kan ju inte klaga. För om de klagar och går till myndigheterna, då blir de av med sitt arbetstillstånd, eftersom det är knutet till den arbetsgivare som utnyttjar dem. De har blivit slavar. De har förlorat friheten. De kan inte bestämma längre över sina egna liv. Det är slaveri i Sverige. Mm. Det är säkert många som, när man läser era böcker och hör det här, så funderar man ju,
finns det här i min vardag? Har jag haft någon som tvättat min bil? Eller hur var det när vi renoverade vårat badrum? Hur ska man kunna upptäcka det här? Vilka glasögon ska man ha på sig? Och jag lägger till en fråga till eftersom tiden är knappt nu. Vad kan man göra för att stävja det? Vad kan jag göra som enskild individ? Ja, men om man tar det, om man inte ska ta liksom en stor kommun och deras upphandling, och man kan ta en, som en bostadsrättsförening till exempel, som många kan känna igen sig. Om man bor i en bostadsrättsförening så kan man, även där gör man ju som upphandlingar. Jag har ett exempel i boken när man upphandlade en fasadrenovering, och då på pappret såg det jättebra ut, så helt schysst ut. Ja, och då upphandlar de företag A. Företag A tar in företag B. Företag B tar in företag C med säte i Litauen, som använder sig enbart av illegal arbetskraft från Mongoliet. Och så är olyckan framme. En av killarnas skalle krossas liksom mitt inne på Östermalm på en bostadsrättsförening. Det hade räckt i det här fallet att någon från bostadsrättsföreningen i styrelsen hade tittat ut och sett i tid att arbetet inte utfördes på rätt sätt. Mm. För de hade inte skydden, de hade inte ens hjälmar, en del av dem. Så man kan med blotta ögat faktiskt se och sätta stopp för det här och avbryta jobbet, liksom följa upp sina kontrakt. Mm. För papper och verklighet skiljer sig åt. Det är viktigt faktiskt. Jag tänker också att det är viktigt om man har möjlighet, om det är personer som är hemma och jobbar hos en eller som jobbar i ens närhet som man ser. Man kan alltid prata med dem. Kanske på engelska eller på något sätt få kontakt. Hur har ni det? Hur länge jobbar ni? Och så kan man titta, är de kvar till klockan? Jobbar de från klockan 7 på morgonen till klockan 8 på kvällen? Då är det kanske dags att larma någon. Och utför de farliga arbetsuppgifter? Jobbar de bland asbest? Och ser de ut och inte har några skydd som de behöver? Så att det finns möjligheter för alla som går runt och tittar och finns i samhället att agera faktiskt. Mm. Att fundera lite. Nu är klockan... Tiden går fort. 20 minuter går fort. Vi kan väl säga då, Cecilia och jag, att vi i BLLF, vi vill fortsätta och jobba med de här sakerna. Du ville säga ett par ord, Cecilia? Kort. Ja, jag tänkte bara säga att slaveri finns ju. Det står i vår broschyr. Men det gör också motståndet. Mm. Vi är ju många som vill att alla människor, eller som tycker att alla människor har rätt till ett värdigt liv. Till ett liv i frihet. Och då vill det till att alla vi ser och engagerar oss för att utmana de här strukturerna och se till att vi blir av med exploatering av arbetskraft i Sverige. Mm. Och vi vill ju då bjuda in till ett uppföljande digitalt samtal, och det finns uppgifter om det på vår hemsida och vår Facebook-sida. Den 14 oktober kommer vi ha ett digitalt samtal där alla som är intresserade och pratar lite mer fritt om de här frågorna är välkomna. Tack Elinor och Johan och Cecilia för den här stunden och det här samtalet tillsammans. Tack så mycket. Tack. Ja, då är ni välkomna tillbaka till ännu ett samtal här på Globala torget på bokmässan i Göteborg. Och på Globala torget så samlas ju de organisationer som jobbar för hållbar utveckling, för globalt bistånd. Alltså alla de organisationer som vill att världen ska bli en smula bättre. Och för en stund sen så kunde vi höra Parul Sharma prata med Louise Lindfors om den